Tjena YouTubers! Nu har det klickat över till 20 december 2.0. Nu kör vi! Där är ni ju! Kom, julkalendern börjar ju nu! Jajamensan, nu är det så här va, att jag var nere och hämtade ett av de här julpysslorna jag har gjort här under den här månaden. Och då hittade jag två stycken ekben, stolsben. Och tänkte att det måste ju gå att göra någonting av. Och då kom jag att tänka på jul så är det ju många som tycker att man ska äta nötter. Så jag tänkte försöka göra en nötknäckare. Nötknäppare. En sån man öppnar nötter med. Om ni har öppnat nötter någon gång så vet ni säkert vad en sån apparat heter. Men jag tänkte att vi skulle försöka göra en. Bara för att prova och göra. Skulle ju kunna gå och göra sjukt simpelt. Bara sätta ett gångjärn här. Och borra ner ett litet hål här som man lägger nöten i. Och så bara koff. Men jag skulle vilja försöka så att de går ihop i varandra utan massa stål och grejer. Jag skulle ju egentligen vilja ha dem så här grova och färdiga. Men nu gör jag inte det här för att det ska se snyggt ut. Nu gör jag det bara för att jag vill prova. Och då kan vi göra lite hur vi vill. För jag skulle vilja att de här går ner i varandra. Så att den ena, alltså man gör får ihop dem liksom, man gör dem till egna gångjärn. Att den ena har en nerfräsning där den andra har en utfräsning. Så att de går ihop och i den i mitten då är det ett större hål och ett mindre hål i de här. Så att man kan dra igenom en rundstav och att den löper fritt i den ena men inte i den för den ska vara fast där. Så där, nu har vi gjort oss två stycken sådana bitar. Och det ser ju inte bra ut överhuvudtaget, men ifall ni liksom tänker att de sitter ihop så. Så är de lika tjocka här uppe. Där de går ihop. Ja, ni ser säkert inte. Men nu ska vi alltså göra, ta bort till, ja, alltså. Och nu kom jag på att jag gjorde en tankevurpa här. Vi ska ju bara ha en sån. För den andra måste ju vara helt slät. För där ska det egentligen bara sticka upp en pigg i mitten. Jag tror att idag blir en sån där dag när jag verkligen misslyckas. Men jag är nog inte långt ifrån att vara något på spåren. Vi ska ta och försöka sätta ihop den här lik förbannat nu. Det är för mycket hål och grejer. Gamla plugghål och skit i det här. Så det är svårt att göra någonting vettigt. Men vi ska försöka göra det så vettigt vi bara kan. Vi kan inte sätta en rundstav här. Men jag har 2 mm rostfri tråd. En spik hade nog fan gått det med. Och innan vi sätter ihop de här nu ordentligt. Så ska vi ta och fräsa ner ett par hål här. Så att nöten ligger stilla. Ja, nu är det upp till bevis. Det här blev inte alls så som jag hade tänkt mig i huvudet. Men principen är densamma som jag hade tänkt. Men funkar det inte nu så har jag i alla fall någonting att fundera på när jag vaknar om nätterna. Jag har köpt en påse nötter. Jag äter ju inte nötter i vanliga fall. Vi ska se här. Jag tänker att de här kanske är lättast att öppna. Så vi börjar med en sån. Jag hade gärna sagt vad de heter. Så har jag ju fräst spår här i. Så att nöten inte ska ligga och rulla runt om man säger. Lägger vi i den där. Och sen där. Och sen så trycker vi till. Och ser vart den går sönder först. Nej. Han gick sönder där. Det förstod jag. För det var väldigt skönt där. Nej, vet någon vad? Jag vägrar se mig besegrad när jag vet vad det är jag har gjort för fel. Här har jag ju massa jävla hål och skit. Såg jag av det, börja om och gör rätt. Gör så. Där har vi nu en öppnare. Vi ska prova.
Vi lägger nöt där. Jag tror att de är lättare att öppna med sömmen på nöten uppåt, misstänker jag. Får vi hoppas att den här håller? Om den gör. Där har vi nöt. Och jag äter inte ens nöt. Vi provar en gång till. Oj. Håll dig i hålet. Så. Bang. Där har vi knäckt nöt. Ja då. Det funkar ju för fasen. Har man gjort en nötöppnare också? Nötknäckare, nötknäppare. Absolut inte världens vackraste, men ni fattar principen. Man har gjort den själv också. Kan du ha den i fall tomten blir uppkäftig med. Tack som fan för att ni har tittat. Imorgon gör vi något helt annat. Ha det riktigt gott hörni. Tjabba!